Vi hjälper de ungdomar mellan 16 och 20 år som inte har någon sysselsättning. Vi erbjuder studie- och yrkesvägledning. Och så kan vi erbjuda praktik eller stöd och hjälp att hitta arbete. Många har en förutfattad bild av att skolkarriären, eller vad man ska säga, ska gå spikrak liksom som en progression. Det finns så många andra vägar att ta. Jag har några ungdomar som bara vill plugga upp sina betyg till exempel. Då träffar mig då, studie- och yrkesvägledare, och vi lägger fram en plan om hur den ungdomen kan gå vidare i sina studier. Eller så kan det vara att man vill ha en praktikplats eller söka ett vanligt jobb. Då hjälper jag till med att skriva ett bra personligt brev och CV. Då är det bra att komma och träffa oss som jobbar med det här dagligen. Ja, men det finns så många olika vägar som man kanske inte vet om.